Sådär ja! Isen är bruten! Det var inte svårare än så! Och då har du fan rätt i. Du tar mig fan det mest inspirerande broder man kan ha alltså. Tack vare dig har jag blivit den bästa versionen av mig själv nu. Jag tror inte att du är bättre än mig bara.